Här. Där. Allt. Tajmat och klart. In i minsta detalj. Lysande, cykeln. Självklart. Men var finns dagskassan? I ett inmurat valv. Ikea är nämligen omöjligt att råna. Hur hade du då tänkt vi skulle göra då? Så här. Flera gånger om dagen tar varje kassör på Ikea ut sin kassalåda. Kassören går med lådan till kassakontoret på andra våningen. Varje låda kvitteras personligen. Och pengarna stoppas i små specialhylsor av plast. Och hylsorna släpps ner i ett rör med kraftigt baksug. Hylsorna sugs genom ett komplicerat rörsystem tvärs genom Ikea. Skulle röret öppnas vid någon punkt på vägen bryts suget omedelbart och larmet går. Rörsystemet mynnar ut i ett litet specialvalv designat Franz Jäger. En gång per dygn töms valvet. Töms valvet varje dygn? Dock icke vissa helger, då valvet töms först söndag kväll. Det kan då innehålla i runt tal 8 miljoner kronor i sedlar. Detta är en sådan helg.
där gör vi ingreppet. Slangen. Slangen. Låda. Slangen. Vill inte. Lugn, det är Geja Jasika. Charles Ingvar. Ja, just det, vet du. Jag känner mig lite svag. Var? Där. Har du ramlat där ut, då är det kört. Märktejp kommer. Kom. Nämen, vad bra. Det är kärlek. Sågen. Hallå? Spruta. Klar. Klar. Slangen. Där bak. Ett, två, tre. Lysande, Sickan. Självklart. Kofot. Snabba ryck, snabba ryck. Gripen. Lysan till Sickan. Säcken. Säcken. Säcken till pengarna. Tänker du ta dem i hatten? Säcken till pengarna. Säcken? Ja, men var är säcken? En sekund bara.
Ös på bara. Ös på bara. Lysande sickan. Kom igen. Snabba du. Titta. Ja, gärna. Jag tror jag feber. Med 8 miljoner. Snabbare nu. Ja, liten är han ju, men syns gör han väl fortfarande, om han inte har krympt. Åkte han inte mer då? Nej, han söla. Och jag hade inte tid att vänta. Nej. Han stack. Vart det? Jag trodde han var här. Ja, men det är han ju inte. Han har lurat er, såklart. Vilken jävel. Skulle sickarna blåst oss? Sina kamrater. Jag
Du har nyckeln. Gå ut och öppna. Vi måste identifiera ägaren. Behövs inte. Behövs inte. Det står här. Står där? Mm. Paul U. Bergström. Från Belgien. Du tar lådan. Det är du. Det är jag. Ja, vi har varit på Ikea och hämtat ut utrustningen. Ja. Ja, alla grejer är på plats. Ja. Det är grejen. Vi tänkte dra. Följsedeln. Ett ögonblick, Viktor. Följsedeln. Kolla följsedeln. Ja, det är grejat. Vi kör på som vanligt. Ja.
måste ha kommit den här vägen. Mm, de? Ja, de måste vara två. Tre. Alltså, var de tre? Ja. De var tre. Du såg inte hur de såg ut. Grev! Öppna lådan! Ja, det är klart. Mycket dumma grejer har han ju gjort, det har han. Ja, det har han verkligen. Ja, där satt vi och vänta och vänta. Han bara stack den lilla sumpråttan. Opolitlig typ det där, va? Ja, alldeles okamratlig. Saknar du då? Nej, den där typen är vi klara med, eller hur Harry? Ja. Men lurar man bara en gång. Nej, jag ska tala om för dig att Sickan är slut. Sickan är... där! Charles Ingvar. Nej, men tjena dig, Sickan. Vi satt ju oss och snackade om dig. Vi undrar just när genit skulle dyka upp, eller hur Harry? Ja, så föll våra ord. Intressant, Doris. Vad har du gjort med byxorna? Du, det där fixar jag på ett kick. Jag har en plan. Du, Sickan har en plan. En plan? Dubbeläftande. Hörde du det, Doris lilla? Han har en plan. Jaså, hur många miljoner rör det sig om den här gången då? Eller är det en fotbollsplan nu igen? Kan ingen få tyst på det här fruntimret? Vi tejpar. Men stå still, Sickan. Det här ska gå så bra, ska du se. Ha undan kvinnan. Det är en underbar kvinna. Nu är det klart. Flott, va? Jag har en plan. Ja, du Harry, jag tror vi dras upp i de övre regionerna, du. Upp, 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 pojkar. Här har varit lite ovationer sen sist. Doris. Jag förstår. Eld i berget. Kontakt med Gudfadern. Ramla på bara, pojkar. Steppa på, Ragnar. Harry, snabba ryck nu. Ja. Sådär, nu är trappan öppen. Nu kan vi prata. Jag har en plan. Följesel, vad är det där? Det är en plan. En lysande plan. En fantastisk plan. Kanske den intressantaste plan vi någonsin gett oss i kast med. Ja, men det är en slump. Eller... ska vi kalla det ett litet misstag med halsduken, så har våra vägar råkat korsa en internationell operation som skulle kunna betyda livslång semester för vår del. Det här tarvar en liten förfriskning. Vill du, Sickan? Hej då. Ragnar? Ja. Hej då. Det här är Amerika. Här har vi Belgien. Här är Sverige. Och här har vi Ryssland. I Amerika ligger ett företag som exporterar topphemlig elektronisk utrustning till Belgien. I Belgien paketeras utrustningen om och läggs i lådor märkta fraktskadade möbler returneras
IKEA. Därpå skickas det till Sverige. Närmare bestämt Stockholm och IKEA. På IKEA arbetar två inside men. De plockar upp utrustningen och levererar den till den svenska mellanhandeln som illegalt säljer utrustningen till... säljer utrustningen till Ryssland för en ofantlig summa pengar. Men du, Sika, vem är den där svenska mellanhanden då? Vem tror du? Som representant för näringslivet är det med en glädje att få satsa på svensk idrott. Näringslivet och idrotten har ju mycket gemensamt. Jag tänker då främst på moralen och fosterlandskärn. Tillsammans utgör vi Team Framtid. Ja, så var den ekonomiska detaljen. 3 miljoner på 2 år. En satsning som vi hoppas ska resultera i seger för Sverige. Varsågod, Anna. Tack. Ja, ja. Jag har min färska farsota. Tack för det bara. Tack för det. Det är bara att se fram din kaffe och lite andra saker. Som sagt. Ja. Där ligger den. Wall Enbergs imperium. Han kontrollerar hela fastigheten. Längst ner ligger Kina-restaurangen. Ja visst vet du, det är där han tvättar stålarna från spelklubben vet du. Den ligger en trappa ovanför om inte jag missminner mig. Exakt, medlemskorten. Det är en professionell förfasning gjort på dem tycker jag, självklart. På samma våning som spelhålan ligger Wall Enbergs privata lilla hemliga rum. Med en snabbtelefon som går högst upp till pansarrummet. Rummet är hermetiskt tillslutet. Enda ingången är via en 4 decimeter tjock pansardörr. Rummets enda fönster är genmuret. Utrustningen vaktas dygnet runt av 2 personer. Biffen! Mm, och en mycket otrevlig specialimporterad gorilla. Usch! Ja, men hur får vi ut utrustningen då? Det är ju omöjligt. Via mathissen. Mathissen? Och Doris. Doris? Ja, hon har ju sina företräden det lilla livet. Det är en underbar människa. Som alla stora män så har Wall Enberg också en mycket stor svaghet. Pengar! Ja, tuffa bilar, ja. Han har en akilleshäl. Han tittar mycket djupt i dekoltage. Kanske allt för djupt. Ja, men inga fler. Nummer 13. Åh, vilken miljö du. Och sånt här ställe har jag aldrig varit. Vad är jag hittat på ikväll va? Först flott restaurang och nu det här. Vad är det här? Det är en spelhåla. Jag skulle Harry höra, vad är det här för resten? Han borde väl vara hem? Ja, det vet han, kommer strax. Så. Välkommen. Åh, ja. Oh, är det chefen själv? Det är direktör Wall Enberg. Åh, oh, god dag. Ja, vilken underbar stämning det är här måste jag säga. Så mycket intressanta människor. Får jag kanske bjuda på en drink? Ja, tack många. Åh, oh, det gick fort. Åh, oh, ja, det här är min atmosfär. Nej, man kanske ska gå och se om det är någon snurr på kulan ikväll. Skål! Okay.
Välkommen. God dag, vet jag var från hälsogårdsnämnden. Ja, har ni beställt boende? Ja, nej, ja, det är en kund som har sett en råtta här. Råtta? En råtta. En ohyra. Här? Ja, där. Här. Här? Känsligheten var verkligt gott, jo, ja. Det är i lugn och ro. Jag kan inte få det här med Ikea ur skallen, det är det. Men koppla av nu bara. Ikväll är det lugna gatan, ligg låg. Jag betalar. Jaså, ja, man tackar. Får jag drista mig att bjuda på en rosé? 58, brutt. Brutt? Ja, världens godaste champagne. Jaså, ja, det vill jag ha massor. Åh, vad det är härligt. Är du här ofta? Har du champagnen i kakelugnen? 16. Jag tror jag drömmer. Vad gör ni? Vad gör min herre? Vad menar ni? Min herre snor mina marker. Titta, jag hade händerna fulla. Vad är min herre för människa? Titta på den här typen, en tjuv. Jag har inte tagit några marker. Alltså, om han är lite uppriktigt och spelar lite och sen så kommer ni här och tafsar och kollar in i mina marker, så har jag plötsligt inga marker kvar. Vad menar ni för någonting? Vad är min människa för en människa? Jag har inte tappat den här typen. Jag har inte tagit några marker. En tjuv, en tjuv. Det är chefen. Ja. Skicka ner utrustningen omedelbart. Ska jag skicka ner Manfred? Ta mathissen. Han vill ha ner utrustningen. Med mathissen. Vad hittar vi här då bakom den här duckan? Mathissen. Usch då. Här inne, här trivs råttorna. Råttorna? Här rumsar de runt. Gäll dem. Ja, här. Vad luktar det? Det smakar bollalle. Va? Bollalle. Ja, det kan jag ta. Jag kommer höra av mig. Det här ska inte bli ostraffat. Det här ska ni få ångra. Ja, jag är chockad. Jag är upprörd. Jag har ju aldrig varit med om något liknande faktiskt. Brutt. Förlåt? Ja, brutt. Jag känner mig så torr i halsen. Ja, naturligtvis. Naturligtvis inte. Ja, du vet inte. Vi får kanelen nu, lilla gumman. Jo. Ja. Ja, vi kan väl dela på en flaska här ute, menar jag. Champagnen finns där. Kunde kanske här få smaka lite brutt, brutt. Nej, nej. Den är regulationen. Var försiktig med låda. Då var utrustningen på väg ner. Den ska inte ner. Uppfattat? Fin. Amelie. Fin Amelin. Jävla tjafsande om den här grejen. Nu ska den upp igen. Kommer den. Nu
fel igen. Vad kan man få lite risgryn på? I ris? På Kina ris? Fan, går du ner igen? Ska utrustningen upp eller ner? Ner. Nere. Tavlan borde komma ner lite snyggare. Är den nere? Den är inte nere och den ska upp. Ner. Den gör så mycket bättre om den kommer ner. Ja, så var det upp igen som en jävla jojo. Det var en ryckig rackare. Nu ska skrotet ner! Alla tittar här, alla tittar här. Ingenting där, ingenting där. Ta ta na ta na ta na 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 ta na ta na ta na ta na na ta na ta na ta na ta na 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 ta na ta na ta na ta. Soja. Soja. Ja, soja. Fort, soja. Harry. Va? Harry, högst upp. Det är bråttom. Det är bråttom. Och vad sysslar lilla Doris med då? Jag är inom den offentliga sektorn. Ja, jag ser det. Ja, nej, syns det? Ja. Investering. Så det är äkta silver runt om då? Nej, det är ramen. Ja. Oj, san. Titta polisen. Men nu tror jag det är bäst att dra härifrån. Ni har rätt. Har jag? Vi är på väg att få objudna gäster. Va? Är vi? Ja, men jag menar, det var ju ett skämt. Är polisen här? Vad gör du? Jag skickar hit en gubbe, det verkar vara viktiga grejer på. Ja, det tror jag inte. Gud, smaka på den här ankan, den är fantastisk. Det där lilla stänket av ingefära på toppen är underbart. Ja, det blir Ikea kanske det här. Ja, men snälla, du kopplar av nu. Vi struntar i det polisiära arbetet. Koncentrerat på det gula köket istället. Vilken anka. Oh, gud vad jag är hungrig. Gott. Jag beklagar, men tyvärr måste vi utrymma lokalen. Jaså? Ja, man får tacka så ofta man kan. Doris, kom nu. Vad? Doris, kom nu. Ja, men... Thank you.
Tack. Flytta på utrustningen. Kan ju träffa det. Vad är det nu då? Det är labbet. De vill att ni kontaktar. Ja, men herregud, vi äter ju. Det är ju mitt i friterade ananas med glass. Vad gäller det? Ikea. Jag tror det. Mm. Ja, ja, ja. Vi kommer, vi kommer. Oj då, det är så. Nu måste jag ut på. Ja, ja, ja. Gud vad jag vet. Vet du var toaletten ligger någonstans? Va? Sika! Borrullen var inte bra. Aha, det skall. Så är det väl dags att ge sig av det då? Ja, när det nu gäller Ikea menar jag. Aldrig lugnstund. Titta. Kocken alldeles slut. Här ger de 100% till gästerna. Hovmästaren, Munta. Tänk att det är gift. Den här lilla, som Doris så bedårande uttryckte, lilla leksaken, skulle rätt hanterad kunna vara värd cirka 40 miljoner cirka. Hälften till dem och hälften till oss. Oh. Vad sa du då? Diamanter och kristall, säger jag. Men vad pratar du? Om stil och finess. Jag talar om dina möbler. Mina möbler? Vad är det med dem? Är det kan PG sitta i såna här fåtöljer? PG! Gyllenhammar och alla toppar som kommer hit nu. Ja! Chevaliers på det här. Kära medarbetare. Det här är en mycket stor dag för Jönssonligan. Det är onekligen, som lilla Doris uttryckte det, det är ett nytt liv som börjar. Ja, nu är det vi som sitter på den lilla leksaken. Nu är det vi som dikterar villkoren i de högre kretsarna. Skål. Skål. Lysande, Sigge. Tog du med den notan? Vadå notan? Du bjöd ju den. Ja, men nu är det ju tjänstemiddag. Tjena. Tjena, har du fått fram någonting? Ja, just det. Jag har fått av resultaten. Hittar du riktigt fina fingeravtryck här? Från Ikea? Nej, det är från en... Charles Ingvar Jönsson. Just det.
Men hur kan du veta det? Erfarenhet, yrkesskicklighet, läskunnighet. Bilen. Nej, den är låst. Till bilen. Jaha. Ringer på dörren. Det är säkert telegram från Anders Wall. Hej, hej! Snuten! Trappan! Det var ingen där! Va? Vad gör vi nu? Jag vet inte. Men vilken omväg! Va? Ja, här är jag. Ursäkta att vi stör den här tidpunkten. Nej, men det gör inget alls. Vi håller på och firar för fullt här. Jaså, vadå? Vi letar efter den här Charles Ingvar Jönsson om namnet. Det är Sickan, ja. Jo då, ja, vad gäller det? Ikea. Jaha, ni är i samma bransch. Är vi? Ja, affärer. Men då ska ni inte tala med Charles Ingvar. Det där vet han ingenting om. Ni ska prata med Harry, det är min make. Det är ett riktigt geni det. Hur mycket gäller det då? 8 miljoner. Jaså, inte mer? Ja, men då ska ni nog prata med Sickan för min Harry. Han rör sig på mycket högre nivå. Ja, då får vi be om ursäkt för det. Ja, men det gör ingenting alls. Men om Harry skulle dyka upp? Ner. Ner? Han dyker ner och jag dyker upp, som vi brukar skämta i vår familj. Ja, ursäkta då en gång. Ja, nej, men gör inget alls. Mm. Och 8 miljoner i alla fall en start, som vi också brukar skämta om, Harry och jag. Harry var... Trelleborg. ...226, 228 och 225. Investmentbolag Asken 145, BOB Invest 160 och 157. Bra sving. A 195, B 186. Yes, Jönsson spelar golf. Men självklart. Seglingarna har ju inte kommit igång riktigt på allvar nu. Eller hur? Vad är de? Där. Var? Nu ska han slå, vet du. Det här går som smort, Harry. Investor A 195. Ja! Mycket kortare i år. Direkt på grinen faktiskt. Vilken jävla smäll! Hade rajat. Aj! Harry, du, jag hittar bollen nu. Vilken tur. Det här grejar vi. Han trodde visst att jag var ett hål. Head in one, vet du. Vad smärta? Ja, det ömmar. Ja, där ligger min boll, ja. Men Jönsson ser jag inte till. Vilken underskruv. Ja, jag tror att vi ligger lika långt från hålet, så vitt jag kan se. Inte sant? Vad säger som att satsa en liten slant? Hur mycket då?
120 miljoner. Mm. Nej, så mycket tror jag inte Jönsson är värd. Nej, inte jag. Men den hemliga elektroniska utrustningen. Vad pratar ni om? Jag pratar om den hemliga elektroniska utrustning som tills nu har befunnit sig på Strandvägen i det lilla pansarrummet. Men nu befinner sig på en helt annan ort. Ni bluffar. Gör jag? Harry? Ja, det är bara till flickan. Kan du ta brunkrämen och smörja mig lite på ryggen, va? Den här var inte dum. Ja, du vet, det här blir en 120 mil ungefär, vet du. Det, Doris, vad sa du att du ska fara, sa du? Hawaii! Hawaii, vet du. Ja, nu får vi räkna om det i dollar då lite grann här. Så. Det blir cirka... Ja, det var mobila sektionen här. Vad gäller saken? Charles Ingvar Jönsson. Ja, jag ska se om doktor Charles Ingvar Jönsson är klar med operationen här. Gäller det njurarna? Det gäller golf. Ja, ett ögonblick. Mm. Hallå? Ikväll. Klockan 8. Prick! Det är lysande, Sickan. Självklart. Det här måste du fira. Mitt lilla svin. Här ser du, Harry Stig. Varför slår vi inte till? Tror du han har 8 miljoner i termosen? Nej, men han har ju för... Jag kan Jönsson. Jag känner honom. Jag vet hur han opererar. Här gäller det att ligga lågt. Mycket lågt. Han ska själv få föra oss fram till miljonerna. Sen så slår vi till på bar gärningen. Jaha, jag förstår. Det tror jag inte. Charmant. Ja, men sitt, Fredrik. Sitt. Tack. Ja, vi går väl rakt på sak. Självklart. Pengarna. Ja. Givetvis. Mm. Och den lilla varan? Säger givetvis inte händelsevis en
Havanna? Ja, naturligtvis. Dubbelpipi. Snygg tändare. Ett fynd. Ja, jag utgår ifrån att opolitligheten är ömsesidig. Så jag har vidtagit mina små försiktighetsåtgärder. Vår lilla elektroniska leksak befinner sig för ögonblicket i en bil någonstans i staden. I bilen finns också mina medarbetare och de väntar bara på en liten telefonsignal från mig. Säger direktören, har inte en... Telefon! Telefon. Mobila sektionen här. Sickan? Ja, självklart. Jag har räknat alla 120. Det är lysande, Sickan. Ja, vi är där på stört, vet du. Och hur smakade bananen? Skål! Skål. Kolla, vet du. Här sitter geniet mitt i smöret då. Så ska det vara. Det är han vinkar. Harry, vinkar du med? Ja. Vinka, Harry. Och det, kolla där. Nu kommer underhuggaren med guldet då. Du, fram med grejerna, ja. Fram med grejerna. Ja. Öppna. Kolla vad lycklig han är, vet du. Ja. Nej. Vänta med det där nu. Han har slutat vinka där. Ja, nu går det om, vet du. Och han sitter kvar. Är du så glad, Sickan? Han är helt färdig. Han är berusad, den lyckosten. Ja, Sickan, sitter här och dricker balettvatten mitt på ljusa dagen. Det går ju inte. Klämma. Du, Sickan. Kvickna till nu. Han kan inte sitta och lura. Det får jag på maj, vet du. Nu har vi ju väskan full av... Korkar! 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 Man har lurat mig. Man har lurat Charles Ingvar Jönsson! Man har drivit gick med mig. Man har behandlat mig som en nolla! Man
skinnat mig in på bara kroppen. Det här ska stå Wall Enberg dyrt. Jag kräver hämnd. Där står det. Vadå? Där står det. Det är följescenen. Din plan. Mod 8, 1800, Mio 281. Nej, i spegeln. V10, S81. Just det. Longitud, latitud, grader. Ja, sen är det en massa prickar och streck. Nej, det är 3 korta, 4 långa. W. Wall Enberg. O, D, 8. Onsdag, 8. Klockan 18. 6, klockan 6. Det är morgon det. Exakt. Jag har en plan. Nej, lysande, Sickan. Lysande. Harrys väska, cyklopöga, snorkel, svarta trikåer, ficklampa. Presenning. Stuprör. Den självutlösande gummislottan. Ja, den kommer här, vet du. Den där får vi inte rum i här, vet du. Det får vi ta in i kärran. Gå runt här. Ja. Jaha, här. Här har du mig. Var är repstegen? I kepsen. I väska, såklart. Och stuprör är bra att ha om det skulle bara regna. Åh, herre. Vi ses på de 7 haven. Ja, vad är det för en plupp? Nämen, vad är det? Vad är det? Nämen, vad? Ska vi preja dem? Häng på, det är lågt. Det är hala som ålar. Gud, jag är hungrig. Mötesplatsen. Där, på andra sidan den där udden. Där. Var hittar den? Ja, men självklart. Det är norrsidan på en mycket ödsligt belägen udde. Mötesplatsen? Nej, inte alls. Den är helt säker. Det är en gammal långbåtsbrygga. Den har inte använts för många år. Ja, efter kaffet kastar vi loss. Mötesplatsen. Var är den då? Ja, men den ligger ju på andra sidan. På andra sidan? Ja, men självklart. Allting är tajmat och klart in i minsta detalj. Sickan! Polisen! Polisen? Där! De tycks göra åt samma håll som vi. Nej, men vad skojigt. Man planerar ett nedslag på Wall Enberg. Då spricker alltihop. Ingenting spricker. Var med den. We'll be right back.
Var är de då? Nu är ute i skogen. Gräver upp IKEA-miljoner. Du, vi tar dem på bar gärning. Kom. Nu blir jag hungrig. Gör vi? Ja. Så kom ihåg. Inga överdrifter. Håll kontakt. Gör inget själv. Ropa på mig. Vadå ropa? Men du hör att i du... den där! Jaha, jag förstår. Då går jag. Japp. Det börjar dra ihop sig. Som flickan sa. Fem minuter. Långa direktsignal från lampan. Ja, där. Nu gick det bra. Det är ingenting här. Döds med graven. Över, kom. Smyg dig fram försiktigt. Du var risk, kapitan. Man måste ha den som är stort där i Holma. Asina, pravilna. Fortsätter. Okej, uppfattat.
Kaja! Det är bara torvas bak för jag. Ja, strax. Momento. Det är bra, de är på väg. Kan man lita på den där rödskägen? Vem skulle våga lura mig? Är det den där? Ja, tydligen. Kreml! Jaså, ja. Rubel! Njeta, njeta! Kontrollitsan då! Det är samma sak varenda gång. Varför kan ni inte lita på mig? Stopp! Stanna! Stäng ner lådan. Vad heter din kapten? Kapitänic? Just det. Han råkar nämligen vara nära bekant till mig. Vi får nog ta och syna den här filuren lite närmare i sommarna här. Kriminalpolis! Vad gäller saken? Ja, vi söker tre män som skulle uppehålla sig här i trakten. Ja, så på så sätt. Tjuvfiskar du då? Knappast. Det här gäller en större internationell konflikt möjligtvis. Ja, det är... Ja, då sticker väl jag med proverna då. Proverna? Ja, vi kontrollerar bottenslammet, algerna. Vi håller på att kolla strålskadorna här och lampet väntar så att... jag sticker väl då. Vad är, vad tog han vägen? Några män har jag faktiskt inte sett till. Jaha, jag förstår jag. Jag vore i alla fall väldigt tacksam om ni, om de skulle dyka upp, menar jag. Att ni slår en signal till ledningscentralen. Självklart, självklart. Tack, tack. Ja, tack, tack. Tack. Var tog han vägen? Han försvann. Ja, men var? Här! Nå... minuten, ögonblick. Det såg väl jag också. Han försvann. Ja, men var? Ja, det var inga grynnor den här gången. Släng på i maj. Jag säger inte i maj, nej. Nej. Han måste trycka någonstans här, under bryggan. Det är ju katastrof! Ubåten! Var är ubåten? Motorbåten! Vi säger inte fart, här är det bråttom! Så! Pass. Varsågod. Helan går. Gren. Kom hit. Har du gått vilse? Ja. Jag är ute och letar lite svampar och så. Inga spår efter Jönssonligan. Jönssonligan? Är det någon jävla nutidsorientering eller? Ange position, Gren. Ange position. Kom här fort. Varför viskar du? De är här. Har du sett dem? Ja visst. Kom snabbt. Jag springer. Ligg lågt. Göm dig i buskarna. Jag gör det. Kom upp för alla dig. Skål. Plus. Ja. Plus.
No. My, me. Jag vill njuta av sekunderna. Jag vill skina Dali. Nej, Nilo. Ja, men se till att komma och bo någon gång då. Se på. No. Harasho. Ja, kujgo. Kompanjoni. Harasho. Harasho. Dali. Vad ska de här? Skämten. Kom! Tyst! Käften! Kompanjon! Nej, du, wait! Bryggan, bryggan, ta dem. Ja? Ja, jag larmar. Nej, men vad? Jag larmar. Själv? Ja. Banana ink. Ja, så. Ja, farsa. Det är så. Ja. Det är så. Kom då på vad. Nej, då. Vi tror att hon bara vill vara. Anna! Jag skjuter! Omedelbar förstärkning. Det kan röra som en invasion. Främmande ubåtssiktar. Larma totalförsvaret. Hela. Minera farleden där. Davaj, spyrjort! Si harasho! Samstämlig harasho! Gdote tamkake! Nej! Jag nikagdaj ich ne vidil! Ilsa plasil! Nej! Tjort, stå imnara! Ni het rubel! Tjort! Jag vill ha pengarna! Pasol! Pepperfoto! Yes! Jag finnas tavil! Ta tillbaka utrustningen! Tav! Idiom! Handas tavil! Där! Det är de som har lurat oss! Full fart framåt! Hallå! Det är Emilia Polonski! Kommer nu, Gren. Håll dem stången, kan jag gillar. Ja, var är du någonstans nu då? Dra på för kul! Ja, ja. Sjuk!
vara på andra sidan. Du är klar. Där! Var är de? Här finns ju inte en människa. Vart tog de vägen? Jag vill hoppa in då. Försvinna. Jag vill skicka på. Viska! Kom då! Välkomna! Jävla läskigt! Vi tar inte emot rubel här. Rubel? Speciellt inte sådana från före revolutionen. Jag har sån tur att jag tog mitt lilla fynd med mig då. Det är min nya väska. Jag har sytt axelremmen själv här. Snyggt va? Ja, det, var har du fått den därifrån då? Ikea. Nej, men såg inte min nya soffa där hemma. Den har jag köpt på fyndhörnan. Och nu förstår jag verkligen vad som menas med det du. Ja, alla kuddar var fulla med pengar. Titta! Hovmästaren, vi tar en likadan brutt. Mm, ja. Skål! Det är lysande, Sicka. Lysande, Doris. Det är lysande, Harry. Det är lysande, Sicka.